verkar... Oj, vad fåglar det var här. Ja, det kommer. Vi lär dem bort och skiter ner fältet. Next stop Denmark. Någonstans utanför. Vi är någonstans utanför kusten. Blir det riktigt illa får man ta fram telefonen och slå på GPSen. Men du menar om det är dags att svänga av till höger för att komma in till Hamburgsund? Ja, just det. Där har du en fin sån här sopskulptur. Ja. Nej, men man ser hav på botten. Det är riktigt häftigt. Ja, installation of crap. Säg hej till publiken. Hej hej. This is not the installation of crap. It's the real thing. Yeah, it's the real thing, yeah. Thank you.
So now we're preparing lunch, and today we'll have lamb casserole. Yummy. Bringing out the beer. Cheers, mate. Worth waiting for. Tjena. Hallå. Det var gott. Ja. Hej. Hej.